Hej, hej bloggen. Hoppas allting är bra med er. Tänkte bara göra ett nattinlägg för jag ska snart sova. För jag har jätteont i magen och jag har superhuvudvärk som bara slog på nu. Och det kan vara ibland för att det är lite mycket. Men jag hoppas att ni är där ute var bra i alla fall. Och att ni får en jättebra dag imorgon. Och jag hoppas att min huvudvärk har försvunnit och mitt magont har försvunnit. För det är inte roligt alls. Och jag förstår inte hur en huvudvärk bara kan komma så här. Och jag har tagit huvudvärkstabletter och det hjälpte ju förra gången som ni vet. Men det hjälpte absolut inte denna gången. Så det känns för jävligt för vi skulle ha prov imorgon. Och jag missar det, men jag hoppas jag kommer att få göra om det. Men ni får ha det så jättebra och fortsätt kommentera så ska vi svara på frågorna imorgon om jag orkar. Så ni får ha det så bra. Hejdå.